Jonas Hörnqvist, en fantastisk gitarrist egentligen, och inte bara gitarrist utan en fantastisk lärare. Jag har gått ett par kurser hos Jonas, och han ger dig inte bara kunskapen till att spela gitarr, utan han ger dig hela kunskapen om artisteri. Han bygger upp ditt självförtroende, han hjälper dig att finna styrka och egna vägar. Och sen så visar han dig helt enkelt plektrumteknik och olika spelstilar. Jag gick igång på Yngwie Malmsteen, då jag själv har Yngwie Malmsteens gitarr och plektrum och Yngwie Malmsteens gamla förstärkarstack. Men jag skulle säga att utan Jonas så hade inte jag satsat så hårt på musik överhuvudtaget. Jag tycker att ni ska satsa på en fruktansvärt bra lärare.